Jag heter Viktor Sundholm och jag jobbar som forskare i laboratoriet för industriell ekonomi vid Åbo Akademi. Jag blev utexaminerad diplomingenjör härifrån år 2012 och mitt huvudämne var då process- och systemteknik och biämnet industriell ekonomi var jag också skrev mitt diplomarbete. Det sättet som jag kom på den här vägen var att jag var intresserad av att jobba i industri eller sen inom byggnadsbranschen. Och jag ska snart visa lite mer om det här, men först visar jag helt kort vad man lär sig inom utbildningsprogrammet i process- och systemteknik. Och det här är då vad man ungefär lär sig här på process- och systemteknik. Det här är ett flödesschema på en rökgasreningsanläggning som jag gjorde i slutet av studierna. Det var för en kurs som hette fabriksplanering. Vi räknade ut alla de här storlekarna på de här byttorna och pumparna och sen ännu optimerar vi det här flödet och hur mycket vatten och kalk som ska komma in för att rena rökgasen från svaveldioxid. Och det här är sån kunskap som jag kan tillämpa på vilken fabrikprocess som helst idag. Med cirka 80% noggrannhet. Det här är jättebra grund för det som jag gör idag. För jag forskar om företag som planerar att leverera fabriker och andra stora investeringar som komplexa byggnader eller fartyg. Och orsaken till det här är egentligen det att flera finska företag som gör sånt har övergått mot att börja leverera funktionella lösningar. Kone och Wärtsilä är två jättebra exempel på det här. För Kone innebär det här då att övergå från att leverera utrustning i form av hissar och rulltrappor till att leverera människoflödet i byggnader. Det gör det då genom att vara med och planera byggnaden, leverera och installera alla hissar och rulltrappor byggnaden byggs och sen ännu se till att allting hålls igång då byggnaden används. Både Kone och Wärtsilä är världsledande inom sin bransch, men de är också bland de dyrare. Och därför måste de helt enkelt vara bäst på vad de gör. Och det är då att kunna stödja kunden i att planera, bygga och sköta driften av deras investering. Och min forskning handlar då om hur man planerar och följer upp på sån här form av verksamhet. Och vad jag egentligen i praktiken skapar är då olika verktyg som då kan vara allt från checklistor till blanketter att fylla i eller till och med olika kalkylbotten för Excel för att kunna planera då den här verksamheten eller följa upp genom att fylla i olika saker som de har varit och sett på. Den här förändringen i industrin syns helt klart i vårt laboratoriums historia. Förr har vi då varit helt fokuserade på skeppbyggnadsindustri som ett område. Men i dagens läge så har vi gått upp mot att förstå oss på helheten inom sjölogistiken. Det kan då vara Östersjönätverk eller sen världens containerfraktsindustri. Men det här är relevant för oss, för det är också relevant för sådana företag jag jobbar med. För att ett företag som ska leverera det att det här fartyget här fungerar så bra som möjligt, så de måste förstå sig här på hela den här kedjan i vad som påverkar det här fartygets funktion. Så där kort summerat så handlar industriell ekonomi om hur man styr företag i industri. Och där ingår då oftast en fabrik i en eller annan form. Och därför är det då just viktigt att man lär sig de här tekniska ämnena som man lär sig här då man studerar till diplomingenjör. Men sen kommer det också andra ämnen in via industriell ekonomi. Det är då till exempel organisation och ledning som handlar om hur man organiserar människogrupper. Sen kommer det ämnen som redovisning och investeringsplanering som egentligen handlar om finansiella kalkyler och hur man ställer upp sådana. Och sen har vi ännu vårt egna ämne inom produktionsteknik som egentligen handlar om hur man styr fabriker. Bästa sättet att förbereda sig för studier till diplomingenjör och industriell ekonomi är då helt via matematik, kemi och fysik. Och det är för att det är grunden till alla ingenjörsberäkningar. Och sen lär man sig också det där systematiska tankesättet och tålamodet i att lösa problem och lära sig nya saker. Och det är nog helt värt att gå igenom det här i skolan för tänk så häftigt sen någon dag att vara den som antingen är ansvarig för hela fabriken eller den som säljer fabriken.